Titta, Felicia tycker också om din katt. Och Felicia är god med katten. Puss, puss. Det var bra. Puss, puss. Jo, det är nöjd att de sitter. Och är så jäkla nöjd alltså. Sitter du bredvid kusin Hanna? Det är Felicia. Pappa. Tappar du fint på Felicia? Ja. Mamma, pappa. Ja, pappa är också med. Pappa. Det är någonting man vill säga. Och så måste jag tutta i. Ja. Du är lite nykär nu i din... Oj! Ja, kanske.